Örebro sportklubb har med sig tre stycken juniorer på sitt träningsläger i Lagos i Portugal. Det är Kevin Johansson, Adam Bark och mittbacken Arvid Brorsson. Och den sistnämnde, han tycker att det är en viss skillnad att tillhöra de stora grabbarna numera. Alltså bland annat så är det ju, allt runt omkring är ju bättre fixat med ledare och hotell och sådär. Och sen är det ju såklart, alltså det är högre tempo på träningar och matcher och allt sånt där också. Så det är väl största skillnaden skulle jag säga. Kan man säga att du nästan utvecklas varje dag? Ja, det kan man säga. Nu har du också fått spela en del under den här säsongen redan. Hur känns det här då? Ja, nej, det är riktigt kul att få känna på och, ja, alltså få känna på det och liksom få ett kvitto lite på vart man står. Vart står du tycker du då? Ja, det har gått helt okej hittills i alla fall. Sen är det bara att fortsätta och köra på. Vad känner du kring dina styrkor som fotbollsspelare? Jag har ett lugn i mitt spel. Alltså inga så här yviga rörelser eller så. Och sen att ganska trygg med bollen. Bra på huvudet. Ledaregenskaper. Låter som en ganska bra mittback med andra ord. Ja. Jo, det är väl där de ser mig som nu antar jag. Men du har spelat på en annan position också på mittfältet tidigare. Ja, det är nu senare då som jag har gått ner och börjat spela mittback. Så jag har spelat centralt på mitten innan. Förra året fick du chansen också vara med i någon match där i P99-landslaget. Och givetvis är väl någonstans där finns väl i bakhuvudet att du gärna skulle vilja fortsätta där den här säsongen också. Jo, precis. Det är alltid kul att representera sitt land och känna stolthet och sådär. Så det är absolut, det är något som sitter där bak. Vad känner du runt Örebro sportklubb då? Hur viktigt är det för dig att utvecklas i den klubben? Nej, men det är framförallt så är det en bra trygghet och liksom en bra, alltså, bra ställe, för jag går i skolan i Örebro och kan liksom klara av den och samtidigt utvecklas bra i Örebro som en väldigt bra klubb. Vart ser du dig i framtiden någonstans? Vilken klubb ser du dig om kanske 5-6 år? Förhoppningsvis någonstans ute på någon stor arena. Sen får vi se vart. Är det England som lockar eller är det något annat land? Ja, engelsk fotboll tycker jag är nice, men sen vet man ju aldrig. Vad säger de förresten i skolan nu när du är borta här och missar massa saker i skolan? Ja, nej, vi har ju fått ta med oss, eller i alla fall jag har fått ta med mig lite grejer hit. Sen så har jag flyttat lite grejer, så jag skjuter på. Men det är, alltså, de är väldigt flexibla och alltså, de har varit med om det förut. Så det, de är vana med det, så det funkar bra. Här på träningslägret, hänger du mycket med Kevin Johansson och Adam Bark? Är det ni som håller ihop eller? Ja, alltså det känns som att vi är lite med, alltså, de äldre grabbarna också och liksom försöker komma in i gruppen lite bättre och sådär. Men absolut, det är ju en trygghet att vara med dem också. Vad gör man på kvällstid här egentligen? Nej, igår var vi och spelade paintball, för då hade vi en ledig dag. Men annars är det ju mycket liksom, jag spelar en del tv-spel och sen bara slappa av, ta det lugnt. Du glömde skolböckerna? Ja, just det. Denna, plugga.